Nej men tjena fan, här ska det liras boll igen. Tiki-taka 3 poäng mot Snorlings kineser, ett lag jag bryr mig lika mycket om som min privatekonomi. Nu åker vi. Jehovas skjuter Kurt på pannan men BT kassen klarar. Helt ointressant höjdpunkt, klipp bort. Klipp bort sa jag. Tack. Nu så, lite tiki-taka 3 poäng tack, så ja. Men Kaspar för i helvete har du glömt pipan hemma. Jävla flöjt. Så ja, nu är vi på rätt plan halva igen. Genen skickar kulan ner till Jehovas som hittar in till Benny. Får vi ett par styva bröstvårtor? Det får vi. Allé allé, nu var det slut på idé. Här kommer Hammarbajen. Har du någon kommentar Snorling? Det är bra gjort. Tack för det. Kaspar har skänkt ännu en frispark till tampongerna och nu har jag fan slut på skämt om dåliga avslut. Ännu en frispark och nu får du väl ge dig Kaspar. Tuborg låter bänknötar Britton smaka konstgräs och bollen till Benny som drar till med en riktig trosfuktare. Där sitter han som jag brukade säga om mitt rullstolsburna ex när snuten knackade på. Nej förlåt, det där var över gränsen, som jag brukade säga innan jag fick sparken som gränsvakt. Hur som haver, 2-0 till Bögbajen och visst har vi det trevligt. Snorling. Det är bra gjort. Vad fan har du hakat upp dig? Det är bra gjort. Sugslak. Vänta nu, vad fan var det där? Spola tillbaka tack. Förlåt, jag måste byta trosor. Nej visst fan jobbar ju kommando, spelar på. Collinio med ett pornografiskt förspel till sexiga jävla Selmani som dunkar upp den i Daiman. Snorling. Det är bra gjort. Dra åt helvete. Match fan slut. Pajalabajen 3, Peking 0. Sugslak. Tifuentes! Bajan!